됩니다. Fan. 3 4 Fan. 4 Fan. 6 7 5 6 7 8 Ska vi få fisken att simma? Först ritar vi kroppen. Och nu huvudet. Sen en stjärt så att den kan simma omkring. Vi lägger till en fena på toppen. Och en på undersidan. Wow, vilken fin teckning. Nu kan fisken simma iväg. Vi ritar en fågel. Först behöver den en kropp. Nu behöver den vingar så att den kan flyga iväg. Nu ritar vi en näbb. Sen behöver den ett bröst. Vår fågel behöver ben också.
Så bra den blev. Se så glatt den flyger omkring. Vad sägs om att rita en fjäril? Rita först en cirkel. Det blir fjärilens huvud. Lägg nu till en kropp. Rita nu den första vingen. Gör den färgrik så att fjärilen passar in med sina vänner. Sen ritar vi den andra vingen. Den behöver också starka färg. Till sist ritar vi antennerna. En sån vacker teckning. Nu blir alla som ser fjärilen glada.